inspelningspasset. Det blåser som satan här. Bilar kör där ute, så att jag hoppas ni kommer att höra mig. Men det här blir skitcoolt. Jag är på semester och ni säger, jag har inte tid. 12 minuter, har du 12 minuter? Jag lovar, du sitter och skiter längre än 12 minuter. Annars vet jag någon som gör det. Jag ska inte säga några namn. Speciellt inte eftersom man står på andra sidan kameran. Så har man ju ingenting att skriva ner på. Och jag har begränsat minne. Så vad gör man? Jo, man snor en servett. Här har jag skrivit ner övningarna jag ska göra. Nu vet du vad jag ska göra. Och jag fick en penna i receptionen. Hur schyssta var inte de? Sen har jag min timer på telefonen. Det vi ska köra nu är crazy högintervall. Du kommer att svettas, du kommer att flåsa. Jag kommer att dö, jag är säker på att jag kommer att dö. Det här är första passet som jag kör. Låren, häcken, det kommer att brinna, det kommer att ramla av. Jag tror det kommer att ramla av. Fast det är väl lite det som är meningen. Och förbränningen kommer att gå i taket. 50 sekunder på, 10 sekunder vila. 6 övningar, 2 runder. 6 gånger 2, 12 minuter. Så att jag ska försöka ropa högt, annars får du bara titta vad jag gör. Den räknar ner 10 sekunder också när jag startar och sen kör vi. Ska vi se? Vänta! Måste sätta fast min servett så inte den flyger iväg. 10 höga knä. Sprint. Ner på backen. 10 här. Upp igen. 10. I 50 sekunder. Sen får vi 10 sekunder vila inför nästa övning. Okej. Jag är klar tror jag. 50 sekunder. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ner. Här, håll. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Upp igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Ner, rak. 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10. Är du inte så för att springa så stå på. 4, 5, 6. Det här är alternativ. 9, 10. Alternativ. Här, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det där var alternativet. Så här kör vi. 1, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stopp. Vila. Nästa. Kliv fram. Hoppa upp. 2 gånger. Jogga tillbaka. Och sen titta vad jag gör. Kör vi. Kliv fram, upp, fram, upp. Jogga 1, 5, 6, 7, 8, ner. 1, 2, 3, 4. Kliv fram, hoppa upp, fram, hoppa upp. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. 2, 3, 4, igen. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, mina lår, 5, 6, 7, 8, 2, yes, nästa, min älskling hat, burpee, plankhopp, upp. Du kommer att se. Ner. 1, 2. Upp. Upp där. Ner. 1, 2. Alternativ. Ett knäböj. Här. Alternativ. 2. Gå fram. Gör ett knäböj. Så här kör vi. 1, 2. Fram. Woo! Upp. Ner. 1, 2. Fram. Upp. 1, 2. Orkar inte. Gör ett knäböj. Här. 1, 2. Fram.
knäböj, hopp. Låga. Och två knälöft. Här. En, två, stoppa. Dra, en, två. En, två. Dra, två. En, två. Dra, två. En, två. Du ska två gånger upp i luften. En, två. En, två. En, två. 10 sekunder kvar. En, två. En, två. Stopp. Utfall. Split hopp. Dra knälyft. Upp till magen. Kolla. 6 stycken. En, två, tre, fyra, fem, sex. Bakre ben upp. En, två, tre, fyra, fem, sex. Börja med det benet bak. En, tre, fem, sex. Det benet hamnar bak. 6 stycken. 3, 4, 5, 6. Det benet börjar bak. 1, 3, 4, 5, 6. Kryp ihop magen här. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Börja bak. 1. Stopp. Sista. Lång hopp. Plus stjärnhopp. Vänd 180. Jag vet. Lång hopp. Här. Stjärnhopp. Här. 180. Håll böjna ben. Breda ben. Ut. Stjärnhopp. Vänd. Lätt. Fram. Stjärnhopp. Vänd. Igen. Lång hopp. Stjärnhopp. Vänd. Vänd. Lång hopp. Stjärna. Vänd. Alternativ. Lyft ett ben. Vänd dig. Nästa gång. Andra benet. Vänd dig. Stopp. Paus. Härligt. Du trodde du fick paus. 10 sekunder. Skynda dig och dricka. Startar vi. Kör vi hela grejen igen. Nu kan du det här. Nu kör vi. Det är sista chans. 10 stycken. 10, 10. 1, 2, 3, 4, 7, 8. Ner nu. Här. Rakt fram. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fram. Upp. Räknade du? 70 plus känns det som. Eller du är inne. Jobba på. Vi hinner lite till. Stopp.
vi plankhopp. Upp. Kör vi. Ut. Rakt i kroppen. Fram. Upp. Här. Eller ett knäböj. Över. En, två, två andra sidan. Då får vi med lite mage. Och när vi står här brett, insida lår och rumpa. Det här är bara ett 12 minuter pass. Och tänk som vi flåsar. Tänk som vi brinner. Tänk imorgon hur det kommer att kännas. Vi hinner lite till. Sista. Härligt. Utfallhopp. Och 6 knädrag. Häng med. 1, 2, 3, 4, 5. Det benet. 3, 4, 5, 6. Stopp här. Ta bak det benet. Samma ben. Då blir det bit automatiskt. 6 stycken. 5, 4, 3, 2, 1. Sätt fram och börja med det benet. Härligt. Krök magen när du går fram. Kör. Och stopp. Sista övning. Långhopp. Stjärna. Eller varannat lyft. Och vänd 180. Breda hopp. Breda vändningar. Kör vi. Vänder om bred. Eller ett lyft. Vänd om. Ett långhopp. Andra lyfter. Vänd om. Vi är halvvägs över. Vi hinner två till. Alternativ. Lyft. Och färdig. Som sagt, det är kanonvarmt. Och jag hoppas du hör hur flåsig jag är. Och jag bjuder på att jag ramlar på röven. Det är olänt terräng. Vi ses.